Välkommen till Enskede rackethall. Precis söder om Globen ligger en av Sveriges mest kompletta rackethallar. 19 badmintonbanor, 6 banor för squash och 4 för bordtennis. 5 tennisbanor finns inomhus och ytterligare 2 stycken utomhus. Det ger dessutom goda förutsättningar att utöva den snabbast växande racketsporten, racketlon. Anläggningen renoverades och byggdes ut under 2010. Så nu finns dessutom gym och konferensmöjligheter. Restaurangen bjuder på hemlagad, god och nyttig mat. Och allt du behöver finns i vår shop. Oavsett racketsport, oavsett om du är nybörjare eller elitspelare, finns vår personal här för att ge dig den bästa servicen. Vi har generösa öppettider. Välj själv mellan kontrakt, strö eller standby-spel. Du är alltid varmt välkommen till oss på Enskede Rackethall. Kanske inte så konstigt att hallen blivit spelplats för 2012 års världsmästerskap i racketlon.